Audi. Vänster 4 plus av Mikron, 40. Höger 4, 50. Vänster höger 5, minus 120, högre. Vänster 5, överkrön 80, vänster 5, minus 80. Lyft 80. Varning höger 5, överkrön, djup 3, lucka 120, krön i vänster 3, öppnar lång 80, vänster 4 plus 30, höger 4 minus 80, höger 3 plus halv lång 100, vänster 4 lång till krön 40, vänster 5 litet krön till höger 420, vänster 4 80, vänster 4 minus sten inner 80, höger 2 plus 40, höger 3 minus till vänster 3 minus halv lång till höger 4 plus 40, höger 4 plus 30, vänster 3 plus över krön till höger 4 minus till krön 30, höger 3 40, höger 4 till vänster 3 till höger 2 till vänster 3, vänster 3 minus höger 4 minus 30, vänster 3 plus 30, höger 4 minus över krön 40, vänster 5 till höger 4 steninner till vänster 5, vänster 3 plus halv lång 30, höger 4 150, vänster 3 minus över krön till höger 3 minus halv lång till vänster 3 30, höger 4 plus till vänster 4 30, höger 3 minus över krön 30, vänster 4 över litet krön 40, vänster 4 plus över lyft halv lång nyper något över litet krön 60, vänster 6 över krön nyper 4 till höger 3 över krön 40, vänster 2 omgående öppen mån höger. Vägskäl dåligt här. Höger 3, 120. Höger 6 över krön 30. Höger 3 minus. Till vänster 3 över krön 50. Höger 5 öppnar över krön till höger 3 över lyft. Till vänster 4 minus 200, varning vänster 4 plus över krön, halv lång till höger 2 plus 60, vänster 6 över krön 40, höger 5 minus över litet krön 180, vänster 6 över krön 200, höger 5 djuper minus över krön vid älgtorn till vänster 5 över 2 krön 40, vänster 5 över sprätt 60, höger 5 minus öppnar över krön 40 krön till vänster 4 minus 30 krön 30, vänster 4 minus över lyft 30, höger 3 över krön lång 30, eller vänster till vänster 3. Till vänster 3, 30. Ja, nästa! Vänster 4 till höger 3 minus i vägskäl, 60. Höger 5, 120. Höger 3 minus, halv lång. Till vänster 6 över krön. 120, vänster 4 minus, 40. Höger 6, 40. Höger 4, 40. Vänster 4 plus, 50. Höger 4 minus, 50. Vänster 5, 80. Höger 3, 50. Vänster 4, 100.
Vänster 5 plus över krön 120. Höger 6 över krön. Nu kommer hindret. Höger 3 till vänster 2 plus till varning här då. Till H0 i vänster 2. Kommer här. Vänster 5, 80. Höger 4, minus 40. Vänster 4, lång. Till höger 3, plus 50. Vänster 4, lång. Djupare, minus lång. 50. Höger 3, lång. 150. Höger 3, plus halvlång över krön 60, vänster 2 i vägskäl. Kommer vänster 2 i vägskäl. Till krön. Till vänster 3. 30, vänster 4 minus till höger 3 över krön. 30, vänster 4 minus öppnar över krön. 50, höger 3 minus 80. Krön i höger 2, i vänster 4, 40, höger 3 minus till vänster 200. Höger 2 plus, ska vi säga, nu, här borta.